Man tänker inte på att man ska inte få vara snäll. Någonting. Det är ingen, man, ska med. Allt, man man vill döda den andra. Men alltså, efteråt vill man ju såklart visa respekt och hoppas det mår bra efteråt. Och sånt. men ja. så Man får tänka att det är två olika sammanhang om man är två olika personer. kan man säga och Planen är då att kanske bli fighter och manager? eller vad, och vad, kanske... vad är de långsiktiga planerna? där Har du någon uppfattning av Janet Kling och vad hon liksom tar med sig in i ringen? Eh, ja, vi har ju möts förut, och okay. vi möttes i SM. Hej och välkomna, mitt namn är Sebastian Martinus från Muay Thai for Life och med mig har vi Felicia L. Zane som möter Janet Kling på MTFL10, jubileumsskalan i Göteborg på Rondo, Liseberg den 8 december. Och Välkommen in i Muay Thai for Life, det har varit lite löst planerat att ha det lite tidigare men jag vet inte om allting har kommit ihop. Hur känns det att debutera i MTFL och att göra det på vår jubileumsskala också som vi kommer att slå på väldigt, väldigt stort med? Eh, jo men det känns eh, riktigt nice, jag känner mig taggad och det känns alltså, kul att få köra på en av Nordens största thaibox så jag känner mig riktigt taggad på det. Ja men verkligen och vi är glada för att ha dig för att det finns ju en anledning till varför eh, liksom du, vi vill ha dig på den här stora galan också, det är för att det är väldigt mycket gott som sägs om dig och din mm. fightingstil och jag tänker att vi kommer till fightingstilen med lite grann men innan du fick den fightingstilen, vad var det som fick dig till thai-boxning eller kampsport i sig? Um, alltså, jag har... Alltså, typ hela mitt liv gillat sporta och sånt. Jag har testat många olika sporter, men jag har aldrig känt någon som jag liksom, så här, gillar. Och så här, jag har, Min pappa har på med kampsport, mina brorsor på med judo eh, hela liksom, deras liv, men eh, jag har inte lockats till det förrän typ... Ja, vad var det? Jag började 2020. Och då var det väl, jag vet inte riktigt vad det var som gjorde att jag ville börja på just det. Men Det var, jag, det var bara någonstans så blev så här. att Jag, ja, jag ville börja på Jag kommer ihåg det var antingen thaiboxning, kickboxning eller boxning. Någonting av det ville jag börja på. Mm. Eh, och Sen eh, sökte vi runt lite och så hittade vi Impact. Och Så testade jag kör där och fastnade direkt. Ja, det låter ju som, som handen i handsken på det sättet. Men du var inte intresserad av de här g och höftkast och sådana saker? Nej. Det var, trots att dina bröder och din pappa, Var höll han också på med judo? Eller han, också på med, ja, han har hållit på med MMA och en massa sådana eh, kampsporter som är så här, jag menar, konstiga namn, jag vet inte vad de <laughs> ja. ja. Okej, okay. ja, uppenbarligen så låter det som att du hittade rätt. Och minns du känslan av ditt första thai och kanske första sparringen också? Mm. Alltså jag kommer inte ihåg direkt första passet men jag kommer ihåg att när jag väl körde tyckte jag det var riktigt kul och jag visste att jag ville fortsätta köra. Och sen kommer jag även ihåg i början, första, jag kommer inte ihåg första sparing heller men jag kommer ihåg att jag alltid ville spara så jag tyckte det var roligt att spara. så jag typ frågade tränaren när jag skulle sparras. nej nästa sparringpass, typ så för jag tyckte det var roligt. Så, ja. Och jag tycker man märker många gånger, speciellt i thaiboxning där man inte typ, hävdar sig lika mycket som i MMA och mm. boxning där det finns den där tuffa fasaden på samma sätt, att det finns verkligen en dualism av fightersarna. Liksom, typ, oftast fighters som dig själv och typ, även din motståndare nu, Janet Kling. Otroligt snälla, liksom, typ, jag tror någon utanför kampsportsbubben hade aldrig anat mm. att ni håller på med kampsport. Men sen så typ sätts en switch igång när det väl börjar bli dags och så typ de glada minnena försvinner mm. och du blir helt i grejer. Hur är den processen för dig att liksom växla om för att gå från Felicia Alzén, vanlig liksom svensk tjej till mm. Felicia Alzén, om eh, Jag skulle säga att när man väl fightas kommer in i ringen man, får bara, man tänker inte på så här, man ska inte vara snäll i någonting. Det är ingen, ska vara allt. Man, man vill döda den andra. Men alltså, efteråt vill man ju såklart visa respekt och hoppas det må bra efteråt. och sånt. Men ja. Så Man får tänka att det är två olika sammanhang och två olika personer. kan man säga. Och vad, Hur känner du om dina motståndare inför allting? Liksom, för att, som du säger, man måste typ nästan vilja döda personen. Mm. Liksom, nu så här, Det är ändå en bra bit bort, tills dess. Mm. När du tänker på din motståndare, börjar du visualisera matchen redan då eller försöker du ha lite distans? Liksom, hur, hur ser du på det? Eh, nej men jag brukar inför mina matcher, i alla fall de senaste så har jag försökt visualisera matcher och så här, tänka vad som kan hända vad som inte kan hända. Och typ så här, massa olika scenarier för att vara förberedd på vad som ska kunna hända i en match så man kan bli ännu mer eh, beredd på den situationen om den skulle uppstå. Du pluggar sports management just mm. nu, vilket också låter som något som absolut kommer kunna hjälpa dig i din karriär. Eh. Var det redan uttänkt innan Taiboxning att du ville gå lite grann åt det hållet? Eh, nej, det skulle jag inte säga. Alltså, jag har helt enkelt inte vetat vad jag vill göra eh, för jag tog studenten nu, nu i år. Eh, sen har jag funderat lite vad jag vill plugga. Eh, men då kom jag in på spåret att jag gillar sport. Sport management är mycket sport men det är även så här, jag har funderat på att plugga ekonomikurser och det är även företagsekonomi. Den. Så det blev en bra blandning. så har jag börjat plugga det nu och jag trivs. Och planen är då att kanske bli fighter och manager? eller vad, och vad, kanske... vad är de långsiktiga planerna? där? Alltså Helt ärligt, jag pluggade mest bara för... Eh, jag vet inte riktigt vad jag hade velat bli. Men Jag vet att det kan vara bra att plugga eftersom jag själv höll på med sport på en elitnivå och att jag även där får också företagsekonomi. så att Det kan bli en bra blandning. Och Det är en blandning som behövs. för att Trots att vi presterar väldigt bra i Sverige i kampsport så liksom får man inte samma statliga stöd och erkännande som andra sporter. Mm. får. Typ Linn Sandström, boxaren, höll på med pingis på elitnivå men mm. hon tröttnade på att hon var tvungen att betala för att tävla medan hennes manliga kollegor fick betalt. att tävla. Mm och ändå pingis får statligt stöd från Riksrådsförbundet, Svenska budget får inte det. Nej. För det som fighter, som verkligen är i det, hur frustrerande är det för dig de att liksom se att typ, det är fortfarande så många dinosaurier som styr och ställer? Mm. Eh, jo, men Det är väl ganska frustrerande. Man vill ju att hajboxning ska bli en sport som får mer plats där man ska ha ja, lättare kunna leva på den. Eh, för alltså, det är ju... Samma tid man behöver lägga ner som andra sporter men man behöver ha ett till exempel jobb vid sidan av eller plugga vid sidan av. Mm. Eh, och det blir inte samma alltså, Man behöver ju jobba hårdare på det sättet, att man inte kan leva på den på samma sätt. Och Vad skulle ditt liksom, om nu någon någon chans, någon politiker råkar hitta detta på Youtube, vad skulle ditt budskap vara till de som liksom har lite beslutsfattande makt? Är att våga satsa mer på kampsport? Okej, oh, vad svårt. Eh, ja, men, eh, satsa, våga satsa mer på kampsport, för att... Precis som andra sporter kan det ge sammanhang för människor och... Eh, eh, ja, alltså det får en eh, om och bra. <laughs> ja, ja. Ja, men alltså... Egentligen, man behöver bara säga att det är som vilken annan sport som ja, helst och om precis. de ska få stöd, varför ska inte kampsporten få stöd? Ja, Sen så finns ju den här uråldrade tanken om att oh, kampsport gör folk våldsamma men det är ju snarare tvärtom. Alltså, Man mm. ser hur många exempel som helst. Alltså, även i MTFL har flera fighter som typ är praktexempel på såna som hade mm. kunnat vara en del av brottsstatistiken mm. om inte de hade valt den vägen. Ja ja, verkligen. Men ja. Dinosaurierna, De flesta dog ju ut för ett par miljoner år sedan men mm. det är vissa som ja nått generationsskifte som ja, kanske precis. måste ske där. Och eh, när du kom in i, i, i thai-boxningen, fanns det några, några fighters som du inspirerades av? som Du motiverades av? Du kanske såg någon stil och tänkte Åh, jag älskar den switchkicken eller älskade sånt där? Jag tror typ inte det. Alltså, så här, nej, jag har inte någon speciell så här, som jag gillar att kolla på. Utan Jag eh, gillar mest att kolla typ, så här, matcher, men jag kollar inte på någon specifik. typ Så, här. Okay, så ja. du är inte fan av någon? på nej. det sättet. Kanske fan av din egna fightingstil? Ja, kanske. <laughs> och Hur skulle du beskriva din egna fightingstil då? Jag skulle säga att jag är väldigt jag är explosiv, stark, snabb, går mycket framåt i ringen också. Det, och det låter som en väldigt bra fightingstil just för din motståndare nu, Janet Kling. Som mm. hon, hon var väldigt imponerad senast på MTFL 8 mm. med Joanna Camacho. Såg du den matchen? Nej, jag såg tyvärr inte okay. matchen. Har du någon uppfattning av Janet Kling? och var hon liksom, tar med sig in i ringen? Eh, ja, vi har ju mötts förut, och okay. vi möttes i SM. Semifinal. Då blev det delat om slut. Så det ändå varit, eh, vi är ändå jämna fighters. Så. Eh, men jag helt ärlig, kommer inte ihåg så mycket hur hon fightades. Jag kommer ihåg att hon är tuff, men eh, ja... Och Trots att du kanske inte minns så jättemycket av liksom, detaljerna på det sättet i, när du känner efter hjärtat, liksom, vad ser du som dina största styrkor mot Gärnet Kling? I, i Delat domslut talar ju mm. för ganska jämnt. Så, ja, vad ser du som dina största fördelar eller styrkor? Eh, eh, jag skulle vilja säga... Oh, just att jag går mycket fram, jag backar inte. Och eh, är snabb, eh, så jag kan kontra snabbt, svara snabbt och så vidare. Och Just med tanke på att det blev delat domslut, ger det lite extra sådär typ... Okej, okay, men den här gången ska det inte vara så jämnt. Lite extra eld i förberedelsen. Ja, men det gör det. Den här gången ska jag visa att jag ska in där och vinna. Ja, helt, eh, härligt. Det är just den inställning vi gillar att se. Och vad är ditt budskap för fansen då? För att du, liksom, De som känner till typ inscening i Sverige, och särskilt i Stockholm har liksom haft mm. lite koll på dig. Men nu ska ni ner till Göteborg, kanske inte alla där som är lika bekanta med dig. Mm. Vad kan de förvänta sig av ditt möte med Janet Kling? Eh, ja, kan de kan förvänta sig en bra match, högt tempo och eh, hårda tekniker. Ja, låter som utmärkt recept för en eh, utmärkt match som kommer ta plats på en utmärkt gala också. Det är väldigt mycket som inte är annonserat än men tro mig, det kommer vara det mest stjärnspäckade matchkortet vi har sett hittills. Så, Tack så jättemycket för tiden. och tack ni där mycket. hemma Se till att kolla in MTFL10 som äger rum på Rondo, Liseberg, den 8 december på söndag. Ni kan se det där på plats eller på mtfl.tv. där Felicia Elzain kommer att ta sig an Janet Kling i en must-see matchup mellan två väldigt spännande talangungar. Tack så mycket. och ja, Vi ses där borta. Mm, tack så mycket.